Det här är en fantastisk barnbok. En av mina nya favoriter, och det är av två skäl. Det ena är den gränslösa fantasin som man nästan kan kalla patafysisk eller dadaistisk. Enbart pojkar som börjar på A får gå på skolan. Där besöker de sagolika platser bortom vildaste fantasi. Ibland skickar han sitt öga på inspektion. En dag sa herr Klecks åt pojkarna att hämta en blå ballong från källaren. Han la högerögat i korgen och skickade den till månen. Han tänkte skriva en saga om månfolket. Det andra är det mörker som sipprar in i boken från den miljö i vilken den skrevs, nämligen andra världskriget. Den är nästan lite otäck ibland. Men det är fantastisk litteratur för barn. Det blev tyst. Herr Klecks harklade sig och började berätta. Långt, långt från vårt enkla käll, bortom skog och sjö och fjäll, i ett öde land. Att klättra upp där är en fröjd. Genom molnens vita ull, dit där månen är full. Och väntar ren med sitt silversken. Mitt högra öga har varit där, men nu är det här. Och strax ska ni få höra rätt och slätt vad ögat har sett. När jag börjar med ett illustrationsuppdrag så läser jag boken först. Och så ser jag vilka bilder som dyker upp i mitt huvud när jag läser. Och medan jag läser så gör jag små skissanteckningar. Sen när jag har läst färdigt så sammanställer jag de här små skisserna på ett planeringsark där jag försöker fördela ut bilderna jämnt över bokens kapitel. Så att det ska bli jämnt fördelat med bilder över hela boken. Och sen väljer jag utifrån det och vilka bilder jag ska ha med. Sen nästa steg är att jag börjar skissa på huvudkaraktärerna för att hitta rätt utseenden och personligheter för de viktigaste personerna i boken. Och så börjar jag också fundera på vilken teknik jag vill använda för just den här berättelsen från de här bilderna. Och för Klecks akademi så visste jag redan från början att jag skulle använda bläck. För ordet klecks på polska betyder bläckplump. Och då vill jag spinna vidare på det. Jag tycker också det är roligt att rama in texten lite grann med hjälp av bilderna. Här har vi till exempel Matteus förvandling till fågel. Och den bilden har jag gjort så att den ramar in texten här. Där texten finns som mitt i den här högen av möbler. Och på samma sätt gjorde jag med hålfabriken som är med här. På ett heluppslag. Här är den färdiga bilden. Så här ligger texten i hålfabrikens fönster här. Och så är det i mitten här. Sen var det lite kul att bara hälla ut bläck också. När de kommer hem från det här studiebesöket på hålfabriken så har akademin invaderats av flugor. Och då har jag gjort ett uppslag i boken där jag har 2 svarta sidor. Och här har jag bara hällt ut bläck och sen har jag fyllt bläcket med små flugor överallt. För flugorna lägger sig i stora högar överallt i hela akademin. Så på den här sidan så är det här bakgrunden bakom texten så texten ligger i vit färg ovanpå det här. Så jag har försökt att leka lite grann på det här sättet med olika bildlösningar. Just herr Klecks är ju väldigt väl beskriven i boken, samtidigt som han är en väldigt mystisk person. Så att jag hade någon tanke där i början om att kanske inte visa honom så mycket i bild utan låta läsaren skapa egna bilder i sina huvuden av just herr Klecks.
Men sen så började jag ändå skissa lite grann på även Herr Klecks och sen gjorde jag den här skissen som och det var faktiskt med den, när jag gjorde den här bilden, som det började lossna just bildarbetet med hela boken. Och den här illustrationen av Klecks kom också med i boken. Så ser den färdiga bilden ut. När jag hade fått färdigt Klecks så kändes det som att jag hade hittat konceptet för bilderna och stilen. Sen kände jag att det var väldigt roligt att göra Klecks just. Och mot slutet av arbetet så upptäckte jag att jag hade ganska många bilder med Klecks. Klecks var med i nästan varje bild i boken, så att då var jag tvungen att skala ner lite grann. Och på ett sätt är han kanske också huvudpersonen i boken, eftersom det är så mycket som handlar om honom. Herr Klecks är en populär barnboksklassiker i Polen. Det har gjorts filmer baserade på böckerna och nyligen öppnade en nöjespark med Herr Klecks tema. Bokens författare Jan Brzechwa är också känd för sina roliga och fantasifulla verser för barn. Herr Klecks driver ett slags internattrolleriskola för pojkar, men bara med förnamn som börjar på A. Varje natt krymper han och sover i en docksäng tillsammans med sin tama stare Matteus. Och varje morgon när han vaknar pumpar han upp sig till vanlig storlek med hjälp av sin förstoringspump och tar några hårväxtpiller för att få håret och skägget tillbaka. Han lagar mat till pojkarna med hjälp av glasbitar och pulver i olika färger som han blandar med ljuslågor och förvandlar till olika rätter. Och med hjälp av förstoringspumpen ser han till att maten räcker till alla. Varje morgon väcks pojkarna av att kallt vatten droppar ner på deras näsor. Sen stiger de upp och duschar i läsk, olika läsksorter olika dagar. I sängarna har de drömspeglar där deras drömmar fastnar. De bästa drömmarna skrivs upp i skolans drömbok. De lär sig intressanta ämnen som plexografi och bokstavsspinneri. Men det finns också farligheter och hot i denna roliga fantasifulla värld. Ett helt kungarike kan skövlas av vargar. En jättelik mordisk flugsvärm kan försöka erövra deras skola. Och värst av allt, den mystiske barberaren Filip kan sätta en ondsint talande docka som elev på skolan. Så att Herr Klecks underbara värld hotas av förstörelse. Hur det går? Som du tror. Det är det enda man kan veta säkert med Herr Klecks.